Hej, varmt till den 19 december och det här är min julvlogg. Och ja, ni kan ha lite nyfiken katt här idag. Jag vet inte om ni kan se hennes ansikte, men ja. Oj. Okej, kan du lägga det här? Kan du lägga det här? Ja. Ja, så Lilla katt. Ja, idag så är det den 19:e och de flesta har slutat skolan idag eller imorgon. Jag vet inte riktigt, jag slutar imorgon, eller jag har avslutning imorgon. Det var med en gång också, så tar vi den på. Nej, de blir rädda för den här. Herregud vad hon sprang iväg. Hon gillar inte tändstickor tydligen. Så ja, idag var herregud. Jag har inte tänt alla de än, men ja, det spelar ingen roll. Den här är inte ens tänd. Oh nej. Så. Jag kan inte nå där uppe. Den tröja sitter fast. Så. Idag är det den 19 december, som jag sagt typ 20 gånger. Men jag hade ingen video idag. Jag har inte lagt upp någon video idag. Vi ska öppna vår julkalender dock. Och släck det inte nu. Jag är här. Okej. Ja, 16. Jag borde nästan ta bort dessa. Nej, det gick inte så bra. Där är 19. Okej. Ja, vi har en till sån här grej. Denna gången en. Vad är det här? Det var den här som lukta. Det är jättegott. Kan den stå där? Nej. Eller kanske. Jo, kanske den kan. Om jag lyckas balansera den. Ja. Jag tänker inte äta den nu, men ja. Den är jättegod. Det är det jag vet. Men om jag äter den nu så kommer det ta typ flera timmar för mig att tugga i mig den. Jag gillar inte att tugga på sådana godisar så. I alla fall, hur har ni haft det? Hoppas ni har haft det bra. Och idag var vi åkte skridskor, vilket var ganska roligt. Jag skulle filmat det och typ haft med en liten del, typ några sekunders del i vloggen. Jag är inte den bästa på skridskor. Jag ramlar inte. Men eller jag ramlade en gång när jag försökte plocka upp en boll. En av gångerna jag plockade upp en boll, då åkte jag för snabbt. Och ja. Men ja, liksom nej, okej. Så ja, vad är ni? Jag vet inte, jag hade ingen video idag då. Vi får se vad det blir för video imorgon. Varför sluta släckas hela tiden? Hallå? Vi får se vad det är för video imorgon. Vi kanske spelar in säsong 5. Om det inte blir säsong 5 imorgon, blir inte super med, okej? Okej, bra. Men vi har avslutning då imorgon. Vi kommer att ta den, bara gå till skolan. Vi har vi har en väldigt stor matsal. Och vi kan göra den ännu större om vi tar bort en vägg. Vilket liksom är bara skjutvägg. Och då har vi typ en stor typ aula där, vad det heter. Typ för samling och avslutning och sånt. Så vi kommer typ avsluta där, typ göra någonting. Och så sen gå upp till klassrummen och typ göra någon lek eller någonting. Jag vet inte riktigt. Men ja, det är vad vi brukar göra. I alla fall förra året gjorde det så. Så ja. Vad är det mer egentligen som jag... Just det, ja. Fast jag har ingen confirmation för det. Nej, för fan ingenting. Det ska se här. Nej, okej, okay, så jag vet inte riktigt. Vi får se. Ni vet inte vad jag pratar om där, men ja, det vet jag. Släck det inte. Okej. Vad är det mer egentligen? Den 20:e imorgon. Herregud. Vad snabbt den här månaden gick åt. Och man är alltid stressad på grund av denna serien. Denna serien måste upp varenda kväll. Och det är nog en stor del därför att jag missar video ibland. Fast jag har fortfarande massa tid. Men just denna serien tar en väldigt massa tid.
Faktiskt att speciellt att rendera och att liksom att förbereda inspelningen tar ganska lång tid också, för jag måste ha alla dessa saker framme, och ja, det mesta har jag framme hela tiden för att så stökigt är jag, har jag det i mitt rum. Men ja, jag kanske lite nära mikrofonen, jag vet inte riktigt. Whoops. Jag har haft den här låten, haft en cover av Rumi på hjärnan. Vet ni vem Rumi är? Hoppas ni vet det, om annars så är det synd om er. Rumi Official. Han, ja, hans covers är riktigt, riktigt bra. Gå och kolla på hans kanal, Rumi Official på YouTube. Mm. Jag har haft den här Timber på hjärnan av, han har gjort en cover på den då. Och den är bara så bra, jag älskar den. Mycket bättre originalet tycker jag. Jag tycker, han är den Pitbull som var med i originalet, han, jag tycker han är konstig. Han låter väldigt konstig och jag gillar inte hans delar i den heller, för liksom... Ja, pissen, kom här, kom pissen, kom här. Vad säger du? Kom här. Ja, nej, okej, skit i det då. Lisa, Lisa, kom. Kom pissen. Kom här. Vad är du rädd för? Pissen, kom. Ja, den här filten här. Nej, det är ju hennes favoritfilt. Det är den amerikanska flaggan. Kom här. Men kom då, vad är du rädd för? Hon bara sitter där. Okej, okay. Jag vet inte riktigt. Men ja, folk har frågat efter GTA också. Grejen är alltså, problemet är alltid att jag, att spela in det. Jag vet inte vad det är för fel. Det är alltid någonting fel med att spela in det. Jag spelar det ganska ofta. Men men jävlar, såg ni det? Hon bara nope, I'm out of here. Hon bara sprang iväg, okej, okay. Ja, jag vet inte riktigt hur jag kommer spela in det längre, för att Elgato vill inte funka som den ska. Jag vet inte om jag behöver installera om det eller någonting sånt, jag vet inte riktigt. Vi får se, vi får se vad jag gör. Det är så svårt när, för vi pratar alltid i Skype och då måste jag synka ihop det. Det blir aldrig bra, det är väldigt väldigt svårt att synka det. Och ja, jag kommer helt enkelt bara försöka göra det på något sätt igen. Vi får se hur dock. Men ja, i alla fall. Tror jag kommer avsluta den här vloggen här. Tack för att ni tittade. Och nu ska jag äta upp den här. Hej. Hej.